Så, nu har utställningen anlänt till er skolgård, eller vad ni nu tänkte ha den här. Och det är viktigt att man väljer plats här när den kommer, så att den står på ett stabilt underlag, gärna så plant som möjligt. Sidorna kommer att fällas ut, så att vi behöver i alla fall 3-3,5 meters extra utrymme runt om hela containern längs med långsidorna. Bakdelen av containern innehåller en liten dörr in till teknikutrymme. På framsidan här så behöver vi kunna fälla ner den här rampen som är till om man har rörelsehinder här någonting. Så den behöver ha fritt utrymme neråt, framåt. Och framför den så behöver det såklart finnas tillräckligt med plats så att man kan komma till lätt och ta sig in i containern. Som ni ser så har vi stödben som Oskar håller på att montera nu i varje hörn. Så att vi kan leverera upp den så att den kommer i våg. Så att lite ojämn yta gör inte så mycket. Det är bara att underlaget behöver vara stabilt som möjligt. Containern väger ju sig själv 8 ton, men vi lastar av den på 8 olika punkter i alla fall när den väl är uppe sen. Containern när den kommer behöver såklart en elanslutning. Vi behöver ström till kabeln. Så vi behöver ett uttag 16 ampere trefas. Vi har 40 meter kabel med oss i containern, så att vi behöver stå såklart 40 meter ifrån ett uttag någonstans. Och sen ansluts containern här. Ett låst elskåp är central. Här är även anslutningarna till ljusskyltarna sen sitter här inne. Så det ska vara stängt under hela tiden. Både till teknikutrymmet och till den stora dörren framåt så sitter ett kodlås. FFO:erna kommer att få koden. Det kommer att komma instruktioner till er. Här bak i teknikutrymmet så är det tänkt att vi ska ha lite stenmaterial och sådana saker. Och det finns huvudsäkringar och elcentral om det är någonting som händer här bak. Annars så ska man inte behöva gå in här dagligdags och nyttja det. Innan man fäller upp taket som har egna gasdämpare så är det viktigt att man fäller ut det här handtaget som Erik håller på med här nu. Och det sitter likvärdigt på andra sidan. Och sen släpper man det ett snäpp. Och sen sätter man tillbaka det och sätter i splinten härifrån som du ser. Så att inte golvet faller ut under tiden man fäller upp taket. Taket trycks upp och det orkar inte riktigt hela vägen. Så då får man använda såna här pinnar. Nästa steg är att vi tippar ut väggen lite. Det sitter en säkerhetsvajer där uppe som gör att golvet inte kan falla hela vägen ner. Här är det viktigt att man är två stycken minst och hjälpa till att hålla emot. I det här läget så klättrar man upp på taket då, eller som Erik gör nu precis, och så fästar man in vajerspelet för att kunna sänka den resten av vägen ner mot marken. Innan man fäller ner väggen helt, eller golvet, det här blir ju golvet, undersidan på golvet. Innan man fäller ner det helt så ska de här stödbenen ut. Inuti varje stödben så ligger det en sån som fästes upp i containern och i underbenet så att den håller 90 grader. Och då vilar sen golvet emot de här plattorna. Så, då kan vi koppla loss här och sen så kan Erik börja veva neråt. Här kan det låta lite illa ibland när man fäller ner, men det är mest vajern som hoppar över sitt läge. Sådär. Ja. Men då kopplar man loss vajern här. Så. Här är det viktigt att den här väggen går lätt när man får dit den så att den inte kärvar i botten
eller i toppen, då har man gjort någonting fel i steget innan och behöver då gå ut och jobba med vantskruven eller domkraftarna ute så att man får det, så att det löper lätt. Vi kan visa likadant på den här sidan. Så löper den lätt över hela golvet. Man gör ett sista tryck och låser den med de här sprintarna upp och ner. Här inne då, till vänster när du kommer in genom teknikdörren bak, så sitter en panel, en touchpanel, och den styr värmeaggregatet i containern, i utställningen. Så att du trycker på den, det är en startbild först, och då kan du välja olika lägen. Det läget som man kör normalt i normalläge är komfortläget. Så du trycker på det och då kommer det komma upp ett gradantal. Så man kan välja vad man vill ha inne i containern. Vilket 20-21 grader är väl rätt okej. På varje plats där det ska sitta en skylt så är det en sån markering. H. Och eller det är för vilken typ av skylt det ska sitta där. Där borta står det I och beredd till exempel. Så då vet man vad det ska stå på skylten som ska sitta där och öva. Just på den här platsen vi är nu så är det där som ljusskyltarna ska sitta, de tre. De här bultarna som sitter in här i containern drar man ut. Och sen så monterar man ett beslag där istället. Och det här beslaget är markerat på baksidan också likvärdigt. H och sen ordet då eller nedre beslag och en pil neråt. Så det ska vara monterat där. Och likadant uppe så står det H eller övre beslag. Så det ska sitta där uppe då. Högst upp under taket. Tipset är ju att man lägger fram rören först. Så att man vet vad man ska ha för någonting på vilket ställe. Så innan man lyfter upp skyltarna eller monterar rören på skyltarna så sätter man upp de här beslagen. Rören till skyltarna finns i tre olika längder. 3 meter, 2,6 och 2,88. Det står också på den här skylten nere vid containern vilket rör som hör till. Så just här som vi står nu vid eller så ska det vara 1,2,88 och 1,2,6 rör. De är markerade rören också så att man vet och finns i rätt antal. 3 utav skyltarna är ljusskyltar som ska lysa när det blir mörkt ute. Till dem så ska det gå sladdar. Och det finns 3 stycken, de är lika långa de här sladdarna, en gummisladd. Den här med rödblåa handtaget, det ska in i containern, jag ska strax visa vart. Och de andra med bajonettfattning ska sitta i ljusskylten. Det här gör ni sen när ljusskyltarna sitter uppe eller när ni har fällt upp dem på taket. Man håller den emot, vrider lite tills man känner att den klickar i ett läge så. Då vrider man den yttre kransen så att den åker ner och snäppa fast. De andra på andra sidan ska in i containern och det är precis vid samma ställe där du ansluter containern till vanlig ström. Sitta 3 urtag här. Det spelar inget roll vilken du sätter i vicken utav de här. Utan de sätter man in lite på sniskan, vrida tills det klickar till. Och sen ska man ha loss dem så drar man tillbaka den här silvriga haken bakåt och vrida ett kvarts varv så hoppar de ur. Vill man nu testa ljusskylten om den fungerar så sitter en ljussensor här uppe. Naturligt nu så är det så pass ljust ute så nu lyser inte skyltarna så det finns ingen ström i kablarna. Så då får man hålla för den. Och då börjar skylten att lysa. De övre beslagen på skyltarna så sitter det en kontramutter och en vingmutter. De kan sitta kvar på de övre beslagen. På de nedre beslagen så drar vi det med låsmutter, nylock.
Om containern står, eller utställningen står på en mark som sluttar, som du gör i det här läget, så är det viktigt att man justerar in benen så att de är rakt, så att skylten blir rak. Så om man ser här på benen här, så står det benet mot marken. Det andra benet är uppjusterat med ett mellanrum ifrån marken så att det står rakt. Och när man har hittat det rätt läge, då drar man de här muttarna. Och som sagt, de nedre beslagen här drar vi både med vanlig mutter och sen låsmutter upp på det. Så att vi inte riskerar att någon är här och bråkar och får det att rulla. Nu har jag dratt fram de här tre kablarna, 24 volts kablarna som vi pratade om innan, bortifrån elcentralen på containern. Under containern har jag dratt dem ju, eftersom vi ändå har ett mellanrum under, så ligger de lite mer skyddet därifrån eventuellt snö och sådana saker. Man kan även lägga dem på taket och lägga överskottet på taket också om man vill. Men nu har jag dratt dem under. Och då ska det upp en sån här kabel per skylt. Och sen fästar man även upp det här sen med buntband eller med spännband så att den här kabeln sitter längs med stolpen. Ja, då har vi förflyttat oss in i utställningsvagnen. Och det vi har börjat med nu när vi ska bygga upp inredningen och väggarna, det är att vi har tömt hela den här ytan på den vänstra sidan, eller A-sidan som vi kallar den, så att det blir lätt att komma fram. Sen har vi en sån här vagn som jag ska visa. Den här är en utfällbar pirra som är lite modifierad för att man ska kunna flytta väggsektionerna smidigt här. Så nu är den utfälld, ställer vi den åt sidan. Sen då sitter alla väggsektioner i en rad här i mitten. Så nu börjar vi med den som är ditsatt sist. Och det är den här som kallas för A4 som har en liten utbyggnad på sig. Så vi börjar med att lossa den här utbyggnaden med telefonskärmen. Det finns en dold skruv här uppe. Där är den loss. Och då är den för närvarande inte inkopplad. Ser att det är kablar som ska behöva kopplas in här sen. Nu kan vi rulla den här åt sidan så länge. Jag ställer den där för tillfället. Och sen här har vi beslag med vingskruvar. Lossa den. Och nere. Och när alla är lossa är det viktigt att man håller en hand på väggen så att den inte tippar. Till de väggar som inte har skärmar, fönsterväggarna. Ni ser här, det är några av de här som har den här vita spröjsen på fönstren. De ska ha längre skruvar. Övriga väggar har den här längden på skruv. Cirka 30 mm. Så, nu tar jag den här vagnen. Kör in under mitten av väggen. Tippar lite lätt bakåt och så kan jag förflytta väggen försiktigt. Det här är bra viktigt att man inte har grejer i vägen. Eftersom man inte ser någonting alls i stort sett när man flyttar en sån här vägg. Nu när vi har tömt vagnen, den sidan av den här vagnen, så börjar vi med att lägga ut den här kabeln som ska löpa innanför alla väggsektioner. På den här kabeln som har massvis med kontakter. Så här ansluter man på baksidan av väggarna. Bland annat med inkommande ström, utgående ström. DMX-styrsignal in och ut. Det är alltså för ljusstyrning. Vi har även nätverkskabel här också som man kopplar in. Så nu tar vi hela den här kabeln och lägger ut längs sidan av, längs nederkanten av väggen. Nu ska vi på plats med den första skärmväggen, eller det första fönstret. Som heter, och den heter A5. På väggen så ser vi en tydlig markering A5
Så vi vet att det är den väggen som ska vara där. Och sen ser vi även ett blått streck här. Det ska du linjera med väggens högerkant. Och nu innan vi hänger väggen på plats så ska vi koppla in kontakterna. Här har vi en nätverk. Den inkommande ström, det är den blåa. De ska vara vridna lite grann. Så när man stoppar in dem så vrider man tills den snäpper till. Och inte. Likadant med utgående ström, den gråa här. Det som återstår nu är en spikonkontakt för LED-ljuset. Den snäpper också till så när man vrider. Och ytterligare en nätverkskontakt. Och den ska inte vridas utan den hittar man rätt och så trycker man upp tills den låser. Nu kan vi även se här på kanten av väggen så är det ett urtag här. Då är tanken att kabeln ska ligga där i uttaget när kabeln är upphängd på väggen. När vi skjuter den här väggsidan närmare så ser vi att det går en stålskena längs hela vägen. Det är typ som variant som man har när man hänger upp kök hemma. Men den har vi då motsvarande krokar här på väggsidorna som ska passa in på skenan. Det är inte så att väggarna ska hänga på skenan utan skenan håller fast väggen så den inte tippar ut. Utan sen står väggen på golvet. Man kan lyfta upp väggarna med vagnen men det går även att hålla i handtagen och lyfta till lite grann. Få den på plats. Så, då kan vi fortsätta med den här specialväggen som vi lossade först. Och då är det även så att det ska gå över en högtalarkabel från fönsterväggen vidare till väggen som sitter ännu längre ett steg bort. Den väggen som heter A3. Och den högtalarkabeln kommer då löpa i det här spåret upp till på den här väggen. Jag lägger i den här högtalarkabeln där i spåret. Sen ska du komma även att koppla in kontakterna i undersidan här av den här väggen. Men det är samma kontakter som på förra väggen på ett ungefär. Nu ska vi rita om den här utsticket som hör till A4. Och då är det lite kablar som ska kopplas in. Dels är det en bildskärm som sitter här. Och sen har vi en stroboskoplampa som blixtrar som sitter där. Och sen är det lite LED-ljus upp och nere. Så jag börjar med att koppla in kablarna till bildskärmen. Det är en HDMI-kabel, en USB-kabel för touchfunktionen och en strömkabel. Och så nu fortsätter vi att fylla på med väggar längs hela den här A-sidan. Och när det är klart, då kan vi börja med B-sidan. Och då först kan vi också fälla ut den här introportalsväggen. I transportläge är den inställd i vagnens riktning. Men när utställningen är uppställd ska den vridas upp så. Så det gör vi när vi har monterat klart A-sidan. När man monterar ner då blir det i omvänd ordning. Så det börjar med B-sidan och sen fortsätter med A-sidan. På den här väggen som heter A8 och även kallas hjälpa. Det är så att det är hörlurar som ska kopplas in. Och då får man föra in de fyra hörlurskablarna genom mässingshålet. Och här finns det fyra motsvarande kontakter som man kopplar in i. Sen ska det även på en hylla för en glasmontra med föremål. Och då har vi ett par vinkelbeslag som skruvas fast.
Ja, då ska vi hänga upp högtalarna i utställningen. Det är 7 stycken som hänger runt om på väggarna. Och då sitter de fastspända här i fraktlådan. Med 2 spännband där. Som är nerhakade i sina fästen där. 7 platser runt om här på väggarna så finns det såna här motsvarande fästen på väggarna. Och kabel, elanslutning och ljudsignal som man ansluter först. Och petar vi in kabeln som blir över. Här finns det en brandsläckare som ska monteras innanför dörren. Jag snäpper loss den här. Och så har den ett väggfäste som vi hänger upp den på. Den ska inte spännas fast eller något utan bara hänga där. Och då ska vi plocka fram vevradiostationen. Då tar jag bort den här snäppfronten som sitter med magneter. Sen sitter den fastskruvad med sina skruvar som den sen kommer att sitta fast i golvet med. Här i fraktlådan, så jag lossar på dem. Här på golvet finns det 4 stycken motsvarande hål som man skruvar fast den i då. Kabeln får man in i en litet hål på baksidan. Och sen kopplas det in på vevradens undersida. Och så avslutar jag med att sätta tillbaks fronten på vevradion. Kvar i lådan nu finns nu det här podiet som innehåller de här kuberna till stationen Preppa. Här är ett lock som man kan ta loss. Och så kan man fiska upp de här kuberna och placera dem på sina förvaringsplatser på väggen. Då ska jag sätta upp de här små spotlightsen som sitter över stationsskyltarna och över klossarna på Preppa samt över kartan vi agerar. En av dessa är rödmarkerad. Den ska sitta över kartan. När väl utställningen är igång så kan man rikta in ljuskäglan. Utställningen styrs av en läsplatta som fungerar som en fjärrkontroll. Den finns tydligt beskriven i manualen med funktionerna, så det går jag inte igenom här. Men det som är viktigt att göra varje dag innan man går ifrån är att sätta den på laddning i laddstationen. Kvittoskrivaren till Preppa. Ja, så när kvittot har tagit slut så behöver man byta kvittorulle. Det är såna här. Och då får man gå tillbaka hit till teknikutrymmet. Lossa kvittoskrivaren, ta loss nätverkskabel och strömkabel, dra ut den och sätta i en ny rulle. Nu ska vi visa hur man gör nu. Nätverkskabel. Dra ut strömkabeln. Flyttar undan kablarna lite och så lossar jag på det här spännbandet och då kan jag dra ut hela kvittoskrivaren. Så. Jag drar loss här med spaken på framsidan och kan dra ut hela skrivaren. Lägger i kvittorullen med pappret uppåt, med remsan uppåt och drar ut remsan. Och stänger. När strömkabeln sätts i så finns den finns en flat yta på kontakten. Den flata ytan ska då vara riktad åt höger. Här har vi teknikracket. Där ska man inte behöva röra någonting om det inte är så att man får tydliga instruktioner från servicepersonen. Som Lukas till exempel. Det som kan behöva göras det är om ingenting skulle fungera som det ska. Så kan man behöva stänga av servern. Man trycker på den en gång och väntar tills den har slocknat helt. Skulle den av någon annan inte göra det ska man behöva trycka en gång till. Men den ska vara helt släckt och så väntar man några sekunder och så startar man igång den igen. Och då tar det ett par minuter innan systemet har startat igång igen. Då får man gå in i vagnen och via läsplattan slå igång, slå av och slå på igen. Här inne i teknikrummet har vi samlat lite städmaterial som kan vara bra att ha för att hålla ordning och reda på utställningen. Det finns en batteridriven dammsugare. Den har en sladd som sitter ansluten för laddning då och det är bra att man ser till att den
kommer i så att det alltid fullar upp batteriet. Sen finns det en mopp och det finns lite allmän städutrustning i form av rengöringsspray och trasor och sånt för att kunna hålla rent ordentligt. Så, då önskar vi från Utställningsverkstaden och Riksantikvarieämbetet, MSB och SFHM är en riktigt trevlig stund med utställningen här på skolan. Och att ni får många elever som är upplysta kring ämnet beredskap och har fått en ny insyn i det. Och en trevlig upplevelse. Tack!